Hej, jag heter Morgan och jag är ganska ny i politiken. I början så vågade jag inte riktigt säga vad jag ville säga eftersom att jag ville höra vad andra sa. Men när jag väl kom ut med min åsikt, när jag satt och diskuterade med en äldre man, så kom han med gensvaret att ja, men det är ju för att du inte vet så bra. Du har inte så mycket kunskap än. Så som att bara för att jag skulle vara yngre än honom inte hade något att säga till om. Då känner jag att jag varit nedvärderad på grund av min ålder.